Hej och välkomna! Jag heter Åsa Sjölander och det här är min målerikanal. Idag ska vi måla den här. Ett färgglatt vinterlandskap har jag tänkt mig. Jag har använt i huvudsak 3 färger. Det är gult och det är rosa och blått. Men du skulle i princip kunna måla den här i bara en färg. Den är tänkt i 3 lager. Så du har bleka färger längst bak och så har du ett mellanlager och de allra djupaste färgerna är då längst fram. Så det viktiga i den här målningen är kontrasterna mellan den starka mörka färgen i skuggorna och det allra ljusaste. Så spara gärna lite vitt här bakom för då får du den här lysten i bilden. Så, dags att måla! Och det här är färgerna jag använder. Penslarna kommer från Winsor Newton, den stora breda från Rafael. Jag börjar med att fukta mitt papper ordentligt och lägger på gult och rosa i himlen. Och så fortsätter jag direkt med vattnet eller isen. Och det är i huvudsak blått men jag lägger också i lite gult och rosa som reflekteras från himlen. Nu har det fått torka och jag börjar med andra lagret som är det jag kallar för mellanlager. Det är lite skog i bakgrunden som blandar lite gult och rosa och sen lite mörka färger som kommer in från höger. Och jag skvätter lite färg för att göra en lite mer intressant bild. Och sen gör jag bort mig lite grann. Ni ser det här grön-grå gyttret till höger, där blev inte särskilt bra. Om man jobbar för länge på en plats så blir det lite överarbetat och grådassigt, så försök att undvika det. Och jag gjorde samma sak på vänstersidan med skogen där. Och jag har fuktat pappret och går i med mera blått. Och den kraftigaste färgen lägger jag där vattnet möter land så att det blir som en liten skuggning under. Och så gör jag även lite markeringar med en ganska så torr pensel. Och det här är nog det bästa med den här målningen. Jag går i med lite mörkare blått, Prussian blue och lite Payne's grey här och där. Medan färgen fortfarande är fuktig så lägger jag i kraftigare färg där jag vill ha skuggat.
Jag försöker skapa en mer levande miljö genom att skvätta lite här och där och lägga till lite grässtrån kan det kanske vara. Lite små streck. När man målar så är det ju väldigt lätt att man gör motiven jämna och symmetriska och sådär. Men skogen är inte riktigt symmetrisk. Så det är ganska svårt att hitta en balans mellan det där och få det att se naturligt ut. Jag börjar på mellanlagret här. Och då har jag en lite kraftigare färg, blandat rosa och blått. Och gör lite lösa träd här och där. Jag är inte särskilt noga med hur jag lägger strecken. Faktum är att hela min hand skakar när jag filmar det här. Jag har lite skakiga händer ibland. Så lite längre fram kommer ni se att jag sitter och håller i den för att den inte ska skutta av pappret. Så där, nu sätter vi igång med sista lagret. Och nu använder jag den kraftigaste färgen. Och jag placerar träden där jag tycker att de passar in. Och känner av balansen i motivet medan jag målar. Så jag lägger till lite gräs här för att det ska balansera upp lite grann. Och så fortsätter jag så tills jag har gjort hela motivet. Kan vara bra att tänka på att man använder hela pappret. Var inte rädd för att sträcka ut träden så att de går upp och utanför. Och det finns ju såklart träd även utanför pappret. Ungefär som att ta en bild. Alla träd kommer ju inte med. Alla passar inte in. Så det kommer att vara grenar som sticker ut här och där. Vi lägger lite blänk på isen. Jag använder ungefär samma färg som till själva trädet, bara lite mer urvattnat. Och här på slutet så lägger jag till lite saker som jag tycker behövs för att balansera upp lite grann. Sådär. Det var en liten härlig bild som lyser upp i höstmörkret. Lycka till med målningen så ses vi nästa måndag. Hej då!